Nu är jag upptränad till en hårt. Nu är fem haven. Och sen är jag upptränad i bär och lapp. Och sen magen, blandar den magen. Och sen brackan. Nu är jag hemma nu. Nu är jag uppe inne här. Och jag ser klicka matfärjan och tutar upp och ser det där. Lycka till! FK Hösö FF.